Vi är jätteglada att ha er här. Vi ser fram emot två spännande timmar. Och vi som gör det är dels jag då, och jag heter Karin Johansson Mex, och jag är ny chef här på Medea sedan maj månad. Så, och jag är extremt glad att vi fick förfrågan här ifrån Kulturbryggan att kunna komma hit och göra ett seminarium där vi får höra lite mer om vad Kulturbryggan håller på med, och att vi kan också följa upp det hela med en lite spännande och dynamisk diskussion om kultur och kulturfinansiering. Så jag är jätteglad att ha er här. Så jag vill bara hälsa dig välkommen, eller er, hela teamet välkomna. Så välkommen. Tack så jättemycket. En del har jag sett igår. Chrissi Faniadis heter jag. Jag är kommunikationsstrateg på Kulturbryggan. Jag är här med mina kollegor Ingrid Lomfors, kanslichef. Och så har vi Bertil Bäckström där borta som är kommittésekreterare. Och så har vi Mikael Theorin här som är handläggare. Och vi har ju uppdraget då att starta denna fantastiska verksamhet som är just Kulturbryggan. Men det är lite tråkigt att göra det bara i Stockholm där man sitter på garnisonen och stirrar sig lite blind på alla möjliga administrativa grejer förutom då det här dynamiska som vi ska vara ute och göra. Så vi tyckte att nu måste vi ut och träffa folk. Så det är därför vi är här. Vi har haft en dag i Hässleholm förra veckan och en dag i Lund igår där vi träffade projektägare. Och idag vill vi fokusera på en av våra hjärtefrågor som är just det här med hur finansieras kultur? Och vad finns det för krav? Och vad finns det för möjligheter och svårigheter? Och det är det vi ska diskutera idag. Så jag tänkte lämna över nu direkt till Ingrid Lomfors. Varsågod. Tack. Jag vill också säga att det är hemskt kul att det är så många som har kommit. Och jag tänkte jag skulle göra en liten kort presentation av vad Bryggan är och vad vi gör och hur vi tänker oss arbeta med breddad finansiering, som ju är dagens huvudfråga. Jag tänker bara först säga att, för det är lite viktigt, vi är ju ingen permanent verksamhet, utan vi är ju en tillfällig utredning. Vi ska både utreda och bedriva en operativ verksamhet, en försöksverksamhet där vi ska fördela medel. Och det är en väldigt, väldigt speciell kombination kan man säga. Jag ska återkomma till de här två olika uppdragen och dess bäring för dagens huvudfråga om en liten stund. Chrissi presenterade kansliet, och jag vill också bara understryka att vi är ett pyttelitet kansli. Alltså vi 3,5 årsarbetare. Vi har då två helt olika uppdrag. Vi ska utreda, och i den bemärkelsen är vi en vanlig traditionell svensk statlig utredning, en kommitté. Och sen ska vi då bedriva en operativ verksamhet, en försöksverksamhet. Och vad är det då Bryggan ska göra? Ja, den här första delen, som utredningsdelen, handlar om att vi ska lägga ett förslag på en långsiktig, hållbar verksamhetsform för den här typen av verksamhet. Hur kan den se ut framöver? Och på vilket sätt kan den här verksamhetsformen leda till förnyelse och utveckling inom kultursektorn? Det är det som är själva målet med verksamheten. Och sen ska vi då etablera en försöksverksamhet med betoning på försök. Vi har alltså möjlighet att experimentera oss fram, att skapa nya modeller. Och vi har ett jättestort handlingsutrymme egentligen att pröva oss fram. Väldigt kort bara om organisationen så att ni förstår hur vi är placerade. Vi har alltså ett regeringsuppdrag. Och det är departementet som är vårt ansvariga departement som utser också kommittén som består av 5 personer. Ordförande är Bo-Erik Gyberg som tillika är rektor för Stockholms dramatiska högskola. Och sen är det 4 ledamöter. Det är Johan Kling, Osman Karim, Rebecka Nolmark och Annika Levin. Och sen har vi då kansliet. Och sen har vi utsett en så kallad bedömarpool som ska hjälpa oss att ge ett sakkunnigutlåtande till våra ansökningar som vi får in.
Och det är 30 personer som i år sitter som bedömare i denna pool. Men poolen totalt består av ungefär 80-90 personer. Men i år har vi alltså kontakterat 30 och sen kommer vi att byta ut dem inför nästa år. Och sen har vi då en grupp, en pool med referenspersoner som vi bollar strategiska frågor med. Allt eftersom arbetet fortlöper. De här olika delarna är just väldigt olika. Och de är inte i fas med varandra skulle jag vilja påstå. Vilket är lite olyckligt, men så är det helt enkelt. Den här första delen, utredningsdelen, där vi ska lägga ett förslag på en verksamhetsform och en instruktionsbrev och kanske en bidragsförordning. Det förslaget ska läggas redan i mars 2012. Det är väldigt snart. Och den andra delen, den här försöksverksamheten att fördela pengar, den är ju igång nu och den ska utvärderas, analyseras och så småningom då hamna i en slutrapport som ska vara klar i december nästa år. Man skulle ju kunna tänka sig ett önskvärt scenario skulle vara kanske att vi fick lov att bedriva den här försöksverksamheten och sen tänka på verksamhetsformen, men det funkar inte så. Jag vill säga någonting om våra styrdokument, hur de har tillkommit, i vilken fas, i vilken ordning och sen komma in på vilken bäring de har på den fråga som är dagens fråga om breddad finansiering. I februari förra året så blev en första utredning till Kulturbryggan klar. Den gjordes av Bo-Erik Gyberg. Han fick regeringens uppdrag och då visste vi ännu inte om det skulle bli en utredning eller vad det skulle bli. Så han fick ett förutsättningslöst uppdrag att utreda vad skulle man göra nu när framtidens kultur har lagts ner. Och det står ni kanske har sett att i Tid för kultur, den proppen som lämnades till riksdagen, var det 2010 eller 2009 kanske det var till och med. Där står att det behövs ett komplement till andra bidragsgivande institutioner nu när framtidens kultur läggs ner. Och i den kontexten ska man se tillblivelsen av Bo-Erik Gybergs paper. Och det kommer sedan att ligga till grund för beslutet att bilda en kommitté. Och varje kommitté har ju ett direktiv. Vårt direktiv är väldigt öppet hållet skulle jag vilja säga. Om man jämför med många andra direktiv. Och där står det också att vi ska utgå från det här första inriktningsdokumentet. Och i direktiven står det att det första vi ska göra när vi kör igång det är att vi ska göra en verksamhetsplan. Och det är också ett slags styrdokument. Och där står också att vi ska lämna förslag på en bidragsförordning. Man kan inte bara dela ut pengar hur som helst. Utan det måste finnas en förordning som medger detta som gör det rättssäkert. Och allt det här har ju skett på väldigt kort tid som ni ser. I februari kom inriktningsdokumentet, förra sommaren kom direktiven, verksamhetsplanen i november förra året, bidragsförordningen först i mars i år. Och då, först när den var satt så att säga, så kunde vi fundera på okej, vilka stödformer ska vi ha, hur ska vi börja fördela pengar. Så allting har ju gått så här. Och då backar jag tillbaka lite grann till de här dokumenten för att titta på hur frågan om breddad finansiering är formulerat i respektive dokument. Och tittar man då på det här första inriktningsdokumentet som ju Bo-Erik Gyberg har skrivit i kontakt med ungefär 40 aktörer ute i Sverige som representerar olika sektorer inom kultursektorn. Så ställer han bland annat frågan, hur skulle ni se på möjligheten att arbeta fram nya modeller för breddad finansiering? Och då slänger han också fram frågan om det här med bilda stiftelse, bilda en fond. Alltså helt enkelt, hur jobbar man på nationell nivå med den här frågan? För även om det inte står explicit i direktiven att de här 50 miljonerna som staten har gett till oss under den här försöksperioden, att de ska matchas med privata pengar, så står det inte riktigt explicit. Man kan säga att det står det mellan raderna. För vi vet ju att det finns ett starkt önskemål från politiskt håll
att näringslivet ska in i den offentligstödda kultursektorn. Ja, hur gör man då? Kulturbryggefond, är det ett alternativ? Låt säga att staten satsar X miljoner kronor, det kan vara 25, det kan vara 50. Kan man tänka sig att det privata näringslivet är beredd att satsa lika mycket? Så att det blir en gemensam fond. Det kan jag säga att det resultatet han fick in när han frågade de här 40 olika aktörerna, det var ett ganska enstämmigt nej, det är inte möjligt. Det privata näringslivet är inte berett att gå in och bara satsa pengar i en fond. Utan vad vi ser, och finns också studier som visar på detta, det är ju att det privata näringslivet vill vara med och tycka till och styra och synas. Och då kanske det inte handlar om en odefinierad fond, utan då kanske det mer är på konkret projektnivå som det är möjligt. Men å andra sidan har i alla fall vi inte frågat näringslivet. Vi har en massa föreställningar, men vi har inte frågat dem. Nej, de här 40 var kulturrepresentanter. Så att det är en viktig sak för oss att göra, och det tänker vi också göra då. Väldigt snart ska vi sätta igång med det arbetet. Och vi har påbörjat så sakta, men det behövs göras en ordentlig studie, och vi tänker oss göra både en kvalitativ och en kvantitativ studie där vi ställer den frågan, hur skulle incitamentet se ut på nationell nivå? Hur ser möjligheterna och hur ser hindren ut? Insamlingsstiftelse finns också med som ett alternativ. Och där tror vi att det blir väldigt svårt, i alla fall med den regering vi har idag, att bilda en ny stiftelse, för att det finns ett starkt motstånd till att bilda nya stiftelser från statens sida. Så att bygga vidare på framtidens kulturkonceptet, det tror ingen på. Sen är vi då nere på projektnivå, och då blir ju allting naturligtvis mycket, mycket enklare. Många här jobbar säkert redan med breddad finansiering på projektnivå. Och vi har sagt att när man söker pengar hos oss i en stödform som vi kallar för genomförandestöd. Man kan söka pengar hos oss i genomförandestöd upp till 1 miljon kronor, förutsatt att man har med sig medfinansiering. Och det kan vara både från offentlig sektor och privat. Men denna gång prövar vi att ha med sig minst en privat finansiär in i projektet. Och det där får vi jättemånga frågor kring, och alla de frågorna tar vi med oss och ska analysera dem och se om vi kan göra på ett annat sätt nästa år. Men vi har fått in väldigt många ansökningar i alla fall, eller hur Mikael? Många projektstödsansökningar har vi fått in ungefär? 1400. Startstöd och genomförandestöd. Och med det kan man ju säga då att vi lägger över ansvaret på projektägaren själv. Att det är upp till dig. Vill du söka pengar hos bryggan och vi ställer det som krav, fine. Men det är upp till dig att jaga en privat finansiär. Så att det är ju någonting annat än att säga att staten och näringslivet ska samverka på nationell nivå. Men den möjligheten finns ju, och den prövar vi nu. Och den verkar ju funka. När det gäller direktiven då, så står det uttryckligen att vi ska sträva efter att hitta samverkan med andra finansiärer. Och det där med projektnivå, det är ju ett sätt. Det är ju en modell. Men vi vill gärna pröva de andra också. Och vi har inte riktigt arbetat fram någon modell för det. Utan vi tror att vi måste höra med näringslivet först. Hur ser incitamenten ut? Det vet vi inte ännu. Och vi tror också att försöksperioden, alltså vi kommer ju då vara fram till december nästa år, den är liksom lite för kort. Utan här gäller det nog att få in så mycket information och göra en analys och lägga ett förslag som kan verka långsiktigt. Ni vet, det finns ju regionala fonder, och framtidens kultur, ja, ska ju lägga ner i år. Och i sin nedläggningsplan ingick att man skulle samverka med de regionala fonderna. 3 stycken regionala fonder. Så framtidens kultur har gått in på
på med de regionala fonderna och lagt 1 miljon var i dem. Och vi har diskuterat med dem och tittat på deras modell och ser hur de arbetar. Vi kan inte riktigt se att vi skulle kunna arbeta på samma sätt som framtidens kultur där. Men vi undersöker i alla fall och ser hur jobbar man på regional nivå med den här frågan. Sen kommer vi att pröva det som kallas för mikrofinansiering, crowd culture. Det har ju, jag vet inte om det har prövats i Skåne. Nej? Okay. I Stockholms stad har det ju prövats. Och vi tänker oss att pröva detta under nästa år på nationell nivå. Så vi träffar just nu ett av, det finns ju flera olika bolag som jobbar med mikrofinansiering. Och vi kommer att samarbeta med ett av dem inför nästa år då, att göra någon typ av samarbete på nationell nivå. Kanske till och med internationell, det vet vi inte ännu. Men det ska bli väldigt spännande att se vad det ger. När det gäller bidragsförordningen då, så är ju den väldigt tydlig. Det står att krav på finansiering även från annan part ska ställas som villkor för statsbidrag. Men lyckligtvis finns det också ett litet tillägg som säger att om det finns särskilda skäl så behöver vi inte använda oss av det kravet. Och det gjorde då att vi formade två olika typer av stödformer. Ett som vi kallar för startstöd, att kicka igång en idé, att göra en förstudie där vi inte ställer det som krav och där vi vågar ta risken, det vill säga att stödja projekt som kanske annars inte skulle få stöd någon annanstans ifrån och som vi inte vet kommer att lyckas, men som kanske lyckas, och då kan projektet komma tillbaka och söka ett genomförande stöd. Så det är liksom tänkt lite grann som en tvåstegsraket också. Och sen det här med genomförandestödet då, där vi faktiskt ställer det som krav. Och här får vi in massor av väldigt intressanta frågor. Vad är en privat källa? Vad är en offentlig källa? Är ett kommunalt bolag, är det privat eller är det offentligt? Måste jag ut och jaga sponsorer nu, frågar många. Min pappa vill skänka mig 10 000 kronor till ett projekt. Kan det räknas som en privat källa? Och alla de här frågorna liksom samlar vi in, dokumenterar och ska försöka så småningom då analysera och dra slutsatser. Väldigt kort några preliminära slutsatser hittills. Vi har alltså haft då 3 utlysningar av startstöd. Och vad vi kan se från första och andra omgången, det är bara de vi har hunnit samla in statistik på, det är att många av de som söker startstöd har medfinansiering. Faktiskt majoriteten. Det såg vi i första omgången och vi såg det i andra omgången. 52% har medfinansiering, vilket vi tycker är oerhört intressant. Samma här, 55%. Jag tror inte jag behöver säga så mycket om det här med genomförandestödet. Ni får återkomma med frågor i så fall sedan. Det här är texten på vår hemsida. Och det behöver jag heller inte säga så mycket om. Men om ni inte känner till Bryggan, så gå in på vår hemsida. Prenumerera på vårt nyhetsbrev så ni blir uppdaterade hela tiden. Och följ oss på Facebook och Twitter och så. Och nu stannar jag där. Tack. Och jag är ledsen om jag drog ut på tiden, för det gjorde jag, va? Ja, men, nej, det gjorde du inte alls det. Jag kände att det var raketfart på slutet där. Jag tänkte också, oj, wow. Ja, det blev så, va? Ja, precis. Du behöver inte ha så bråttom. Det liksom rann iväg. Ja, precis. Ja, men god dagens. Jag heter Nils Riholt och jag ska vara moderator för det samtalet som ska äga rum nu med Ingrid. Och där vi har bjudit in ett antal förutom är som sitter i publiken, så har vi bett 3 om specifikt att förbereda sig inför det här samtalet. Så jag skulle vilja be paneldeltagarna om att komma upp hit. Lena Ehn Öberg, Erling Björkvistsson och Yngve Pettersson. Alltså när jag hör det här, Ingrid, jag är ju som en gammal snubbe som, även om det inte är den stora skillnad på Sverige och Danmark, så där jag växte upp så var det så där kulturen, okej. Okay. Kulturlivet, det som är kommersiellt gångbart, det är ju just kommersiellt gångbart. Det behöver det offentliga inte ta ansvar för. Men allt det andra, det är liksom ett offentligt uppdrag. Allt det där
nischade, svåra, avantgardistiska som äger rum i en källarstudie någonstans på Södermalm, eller nu är det kanske i Husby eller någon annanstans i Stockholmsområdet eller Göteborg eller i Malmö. Det betalar det offentliga, för det behöver vi i vårt demokrati. Vi behöver att det kan äga rum någonstans. För vi vet inte att vi behöver det. Vi har inte den insynen. Nu är det 2011 och det är en annan tid. Och jag har i alla fall, jag har verkat i Sverige i ett antal år. Och jag har hört många politiker säga det enda som är säkert är att det kommer inte fler offentliga pengar till kulturen. Det kommer troligen färre offentliga pengar. Så utmaningen att hitta medfinansierat, den har funnits där ett tag. Den är inte ny, den är inte från 2010 utan den är äldre än som så. Och vi har ändå inte liksom lyckats skaka om posen ordentligt och hitta de där lösningar som du nu har fått i uppdrag att ta fram. Så det är en enormt stor utmaning som jag tycker ni har egentligen på väldigt, väldigt kort tid. Så det har fått mig att formulera ett antal frågor som jag tycker vi kanske skulle kunna komma runt om. Och jag ser ju också att det sitter representanter i publiken som både representerar den lokala, regionala, kommunala kulturen, som representerar de fria grupperna, som representerar de lite större och muskulösa institutionerna. Så feel free, ask them. För det som ju alltid händer när man är i en sån här sammanhang, det är att vi är så fruktansvärt väluppfostrade. Och det vill säga, vi skulle så gärna vilja ställa den där frågan till Ingrid och hennes lilla minimala kansli, så vi kan få avklara den här brännande frågan som vi tycker vi sitter med. Och sen när vi går hem så har vi glömt det, för att nej, vi vågade ändå inte kratsa i ytan eller liksom flå upp den där lite vassare frågan. Jag har förberett Ingrid på att det gör vi idag. Feel free, fråga om vad som helst. Allt som känns relevant för er verksamhet är också relevant för oss andra. Det tror jag ni kan vara helt trygga med. Men först så tänker jag så här, Lina. Du kommer från ett teater, från Insight. Det är en fri grupp. Ni har en egen verksamhet. Och jag skulle vilja fråga dig, vad tänker du när du hör det här? När du hör den här presentationen av Kulturbryggan. Tror du det är möjligt, liksom, från ditt perspektiv, att hitta de där incitamenten som gör att kulturen också stärks genom ett sådant här initiativ? Jag kan börja med att säga att Teater Insight som finns här i Malmö jobbar med platsspecifik teater. Det betyder att vi utnyttjar de lokaler där vi är i. Vi jobbar med rumsliga intryck och har jobbat en del med olika företag. Vi har till exempel spelat föreställning i MKBs lokaler i skyltfönstret. Vi har spelat föreställning i en polsk resebyrå. Vi har haft det typen av samarbete. Och det som Kulturbryggan kan ge oss är ju framförallt, tänker jag spontant, den här startdelen av det hela där vi kan få lite luft under vingarna och lite extra tid att hinna jobba igenom de här projekten tankemässigt och med lite extra stöd i ryggen. För annars så har vi ju så pass minimala resurser att den tiden finns inte riktigt. Så för oss så skulle det ju kunna innebära en djupare konstnärlig kvalitet, tror jag. Men blir du inte skrämd av att ni faktiskt, alltså det ligger en förväntning om ett samarbete med en extern finansieringspart som ni ju ändå måste jobba upp på något sätt? Eller? Absolut. Det känns helt absurt, måste jag säga. Rent spontant så, för att vi jobbar, jag som producent är kanske anställd 3 månader på hösten och 3 månader på våren heltid. Då är det ju produktionen som kommer i första hand. Att jag ska sitta och bearbeta Tetra Pak och AstraZeneca känns ju helt orimligt. Däremot så kanske det finns andra typer av samarbete som man kan nå. Helt absurd, Ingrid. Det känns helt absurd. Är det en reaktion ni får när ni har åkt runt på en turné, både i Skåne och i övriga Sverige, att det är svårt för de små föreningarna? Det, den här muskulaturen att jobba ut av huset och mot det privata näringslivet, de har man liksom inte när man är en liten teaterförening.
Är det så? Nu är ju precis vi ute på vår första turné med Skåne som första anhalt. Så jag vet ännu inte riktigt vad vi kommer att få för reaktioner. Men dels tror jag att det finns förutfattade meningar om det här med sponsring. Att gå ut och jaga medfinansiering från privat håll. Alltså då tänker man sig hela tiden Ericsson och Ikea och de här stora företagen. Men jag tror att om man jobbar i lokalsamhället så finns det ju sedan länge traditioner av samverkan mellan kultur och näringsliv. Och jag tror att man måste tänka, i alla fall om man jobbar lokalt som ju ni gör. Mycket kultur är ju idag gränsöverskridande, men jobbar man lokalt och kanske mer småskaligt, som ju bryggan faktiskt är till för. Vi är till för den småskaliga kulturen. Så tror jag att det faktiskt går att skapa nätverk som också inkluderar det privata näringslivet. Men jag har full förståelse för att om man jobbar i en produktion och jobbar konstnärligt, att då gå ut och också ragga pengar. Det är ett extra arbete. Så det skulle vara väldigt fint om det fanns en sån här kulturbryggefond. Men frågan är om det är realistiskt. Du skjuter ner den själv, Lina, vad tänker du? Nej, jag bara tänker att det här nätverket som du pratar om, det har vi ju redan idag. Säg att vi behöver... Till den senaste föreställningen så ska vi ha ett glas som skiftar fokus. Först ser jag mig själv och sen står någon på baksidan av glaset. Det glaset får vi sponsrat mot att de får komma och se föreställningen. Men den typen av sponsring, kan vi skriva det? Att ja, de här gav oss en spegel motsvarande x antal kronor. Så hur ska vi kunna redovisa det och hur ska vi kunna redovisa det innan? Det är ju det. Ja, men exakt. Det här är ett jättebra exempel på. Ni jobbar redan med spons. Mm. Eller hur? Och det måste ju kunna gå översättas i ett monetärt värde. Och så att de där fönstren som vi behöver för vår föreställning är värda si och så mycket. Och det får vi från det och det företaget. Fine. Men är det ni som gör den översättningen eller håller ni på att liksom skapa en mall eller en orienteringspapper som gör det möjligt? Nej, det får projektägaren själv göra. Själv göra, ja. Okej. Okay. Ja. Ja. Då var en direkt kommentar. Ja. Jättebra. Ja. Ja. Helene Granqvist, jag är filmproducent och jag kom just för min inspelning där jag fick en sån här byggnadsställning sponsrad av det lokala ställningsbyggarna ute i Vålsjö. Så jag har precis samma sak som du, så tänkte jag fick en idé nämligen. För då när man erbjuder biljetter eller platser eller vad det är för någonting, tänk om det hade funnits ett ställe där man hade en motfinansiär, man sa du kommer också exponeras på kulturbyggarens lista över stöttepelare. Det hade varit fantastiskt faktiskt att också kunna lyfta fram, så det var den idén jag fick. Att man använder kulturbryggan väldigt offensivt som en slags pelare. Det var en intressant. Vi vill låta frågan gå lite vidare, Erling. För du är forskare. Du är inte bara forskare, utan du huserar liksom här på Media. Och ni är ganska vana att jobba i, låt oss säga, gråzonen mellan offentlig finansiering och privat finansiering och olika typer av finansieringsmodeller. Ser du någon farhåga? Finns det någon möjlighet för att det här skulle kunna hamna i att staten abdicerar från sitt kulturpolitiska ansvar, eller finns det andra demokratiaspekter i det här som du tycker man bör beakta i det vidare arbetet? Jag tycker det är, alltså jag jobbar med ett labb där företag och kulturaktörer samarbetar runt kulturproduktioner. Och det kan vara ganska spännande och hända många saker. Men många av de företag som deltar i den typen av verksamhet som jag håller på med och forskning, de är ju ofta ganska små. De är ofta välinställda och bjuder ganska mycket på sin egen tid och så vidare. Men de har ju inte möjlighet att i någon större utsträckning gå in till exempel och sponsra en större produktion. Tvärtom så brottas de ganska mycket med att försöka hitta pengar. Och där finns det till exempel vad gäller utvecklingspengar eller forskningspengar. Där är det ganska svårt för små aktörer.
Så ser den världen ut. Sen tror jag min bild är också stärkande här, som du sa, att små aktörer har det ganska, de får kämpa ganska mycket för sin överlevnad och få till sina produktioner och gör ganska mycket på sin fritid. Och då, de har ju heller inte en PR eller kommunikationsavdelning eller den typen av saker. Och har inte de musklerna för att jaga. De är redan, det är tufft nog att få ihop en produktion. Så att, sen tycker jag Eva säger utifrån mångfald och konstnärlig frihet och demokratifrågor, så skulle jag vilja också ställa frågan lite grann att det här med varför är det viktigt att företag på något sätt får ganska stor makt här genom att de väljer vilja vara med och sponsra eller bidra på något annat sätt till projekt, så blir de faktiskt en ganska så stark politisk aktör vad gäller frågor om mångfald och kulturproduktion. Och varför de ska ha den särställningen, det tycker jag är en viktig fråga att ställa sig. Mm. Den kan vi ju direkt låta gå vidare. Ger man dem en särposition? Är det medvetet strategiskt beslut, politiskt beslut? Alltså jag tycker själv personligen att det är en ganska... Alltså det är en svår fråga. Om man tänker sig att man på då nationell nivå skaffar sig ett forum där staten tillskjuter x antal miljoner och näringslivet ett annat. Blir det då en särställning och blir det ett inflytande över kulturen? Kanske till och med över kulturpolitiken? Kanske till och med över styrning av kulturprojekt? Det vill vi ju inte se en sån utveckling. I alla fall inte jag vill inte se en sån utveckling. Så frågan är det överhuvudtaget möjligt att tänka sig en samverkan mellan politik och det privata näringslivet där näringslivet inte får någonting tillbaka? Ja, det är en fråga som vi måste ställa nu när vi ska göra vår undersökning. Får jag fråga vad du menar med att få tillbaka? Alltså var ligger payoff? Alltså vad vi ser idag när det gäller finansiell samverkan på till exempel på projektnivå, en fönster, vad kallas de för? Glasmästare som ger... blir ju exponerad på något sätt. Det är inte alltid de kräver någonting tillbaka, men ofta är det ju exponeringsyta att man vill synas, att man vill ha biljetter eller att man vill komma på VIP-föreställningar, vad vet jag. Det är ju det vanliga om du tittar på de här stora projekten, Göteborgsoperan eller jag kan faktiskt ingen Stockholmsexempel, men ta Göteborgsoperan. Så vet vi att det är i form av biljetter och exponering och andra förmåner som ofta är förknippat med sponsring. Om man skulle liksom institutionalisera ett sådant samarbete så tror jag man hamnar väldigt snett. Det skulle verkligen att ge näringslivet någon slags gräddfil in i det offentliga och hota rent av demokratin, skulle jag vilja påstå. En sån utveckling tror jag inte vi vill se. Så frågan är då, men jag kommer tillbaka till det att vi måste undersöka oss näringslivet vilken typ av incitament som de ser framför sig när det gäller samverkan. Vi har inte det statistiska underlaget ännu. Vi vet inte riktigt. Men det är väl också en skillnad, tänker jag. Alltså, jag har varit verksamhetschef på en offentlig kulturinstitution med en hyfsat stor omslutning. Och även om vi hade det, så att säga, kunde delfinansiera ganska många projekt själv med upp till 50, 65, 70%, så var näringslivets svar ofta så: what's in it for us? Value for money. Det här ska översättas. Och då är det ju de stora institutionerna som kan bjuda på någonting, därför att det finns en bemanningsmässig resurs man kan kasta in i kontakten med näringslivet. Och under de åren hörde jag väldigt många små föreningar säga: det här skulle vi också vilja, fast vi kan inte, för vi kan inte möta upp förväntningen från näringslivet. Så det vi får, det är the leftovers. Det är spillrorna som kommer tillbaka, som är mer sådär, du vet, social responsibility, corporate social, alltså CSR-profilen för verksamheten, den känns viktig.
vi vill gärna göra någonting för dem som för HTB-rörelsen eller för mångfalden, för din isolerad fråga, men inte för att vi vill stötta kulturen egentligen. Det har en annan, det har ett annat syfte. Är det någonting ni beaktar väldigt mycket i den här fasen när ni ska komma med rekommendationer? Alltså, jag tycker att den är väldigt intressant, för vad man ser, i alla fall en svag tendens ute i världen, det är ju att det finns fler och fler kapitalister som ställer sig upp och säger vi måste ta ett samhällsansvar. Vi vill vara delaktiga när det gäller vårt sociala ansvar. Vi har tjänat en jävla massa pengar. Nu vill vi ge tillbaka till samhällsutvecklingen som ett demokratiarbete. Och det tycker jag är oerhört intressant, om man skulle kunna liksom fånga upp en sån trend och se vad man kan göra med den. Men rätt som det så kommer det ju en ekonomisk backlash, och då försvinner ju det. Så att det är ett väldigt skörbart system. Jag tror inte man skulle kunna bygga en sån kan säga, modell som är hållbar. Men jag tycker absolut att man ska beakta det och ta med det in. Men ni vill också beroende av en bra kontakt med mottagarna där ute, kan man säga. Det vill säga både de fria institutionerna, forskning, alltså alla de miljöerna som på något sätt är beroende av att det finns ett statligt incitament eller en statlig drive i att hitta en ny modell. Så är det väl. Lena, du vill reagera på det här innan jag släpper in Ingrid? Nej, jag vill bara säga kort att i Malmö stad så håller man på att jobba med en certifiering, en socialt ansvarstagande certifiering som de har liksom börjat arbetet med. Jag vet inte riktigt hur långt de har kommit. Men för vi har också haft den här diskussionen innan att jag kan inte förändra näringslivets ingång i detta enbart. Utan att det kanske också måste komma en, för det är precis som du säger Nils, att vi kan erbjuda föreställningar, vi kan spela föreställningar i deras lokaler så att folk kommer dit. Det kan vi göra. Men vi kan inte göra mer. Och då kanske credden måste komma någon annanstans ifrån. Och att vi ska skapa den credden utan resurser är väldigt svårt. Om jag får lov att ställa en fråga, hur skulle du vilja då att bryggan, kan du se framför att bryggan skulle vara den där typen av kulturbryggefond? Där det fanns inte bara 50 miljoner utan faktiskt 100 miljoner. 50 miljoner från staten och 50 miljoner från näringslivet. Men då är ju näringslivet redan på. Ja, och då är det ju inga, ja. Då är det ju inga problem. Ja. Så. Så om jag tolkar dig rätt så kan man säga just det här med att lägga ansvaret på projektnivå är det är lite till högra benet som jag hörde där i ditt inlägg, se det från RN position, men som mindre organisation så är det inte alls till högra benet, så du behöver någonstans en lösning som är mitt emellan, om inte det är en fond så i alla fall någonting som kan säkra den typen av finansiering. Men här nere i Skåne så kan man ju säga att den stora kulturpolitiska aktören, den stora förmedlaren, även av de statliga medlen, det är ju regionen. Yngve Pettersson, hur ser du med ditt ansvar? Ni har fått ett utökat regionalt ansvar kan man säga i den kulturella portföljemodellen som ju nu är implementerad, om jag har förstått rätt, i 5 olika regioner i landet, bland annat i Skåne. Hur ser du på den här frågan? Ja, det är ju rätt som du säger att det kommer säkert inte att komma så mycket mera pengar, utan att de pengar vi har måste vi använda bättre. Och samverkansmodellen är ju ett sätt att man samverkar stat, region och kommun och på det sättet får mera ut för de pengarna. Och den allra största bidragsgivaren egentligen är ju kommunerna tillsammans och sen så regionen och sen staten. Jag tror att det är egentligen 2 olika sätt som man ser som näringslivet kan stödja. Dels är det den här lite större grejen att man får visa sin bilmodell eller någonting inom föreställning. Det är ju en sak. Men sen tror jag att man måste ändra attityd vad kultur är för någonting. Att kultur inte bara är en föreställning som man går på, utan kultur är ett redskap för den egna individen att växa. Att en viktig sak för regional utveckling, en viktig sak för näringslivet, hur man så att säga, använder sina, hur man får sina medarbetare att må bättre.
Och det måste man ju jobba på så att det inte bara blir att det här, nu ska vi liksom ha pengar, reklamintäkt, utan man kan ju till exempel använda kulturarbetare i ett företag som man har gjort i Göteborg, tror jag, där man har haft någon konfliktsituation. Så har man tagit dit en kulturpedagog och så har de gjort olika möten och olika övningar och övrigt. Och så har man liksom sammansvetsat gruppen. Så jag tror att man ska se kultur som en viktig del i vårt liv för att vi ska vara bra. Att vi ska ha bra livskvalitet. Och det gäller ju inte bara för en enskild individ utan för hela samhället. Det jag undrar över när det gäller kulturbryggan, det är det tänkt att kulturbryggan ska växa så att staten kan minska ner sina medel, så att liksom det här är statens sätt att undvika att lämna pengar? Det är en direkt fråga. Och sen så jobbar vi ju i Skåne aktivt med att försöka få näringslivet med. Vi har nu till exempel har vi ett projekt där vi har kreativa näringar där vi försöker starta nya företag som just har inom den kreativa sektorn. Så det är mycket kommunerna kan göra, men jag tror att ska man ha kulturbryggan för att verkligen ge effekt, så tror jag att man ska ha en grundläggande infrastruktur som det offentliga står för. Sen kan man ju liksom ha de här extra pengarna, och då tycker inte jag att man kan ställa så mycket krav på att man ska hitta en finansiär, för det är nog besvärligt, tror jag, att lämna in ansökan till kulturbryggan. Ska man dessutom ha en extra för att få extra pengar, så tror jag det blir väldigt svårt. Men jag tror att en sak som ni borde jobba med, det är också ändra attityden. Och då kan man ju inte ha sådana uttalanden som man hörde inför Almedalen från Svenskt Näringsliv, att hur man gör i princip var en belastning och man skulle minska ner studiemedel och övriga. Alltså man måste höja upp kulturen i samhället. Ja, din sista kommentar kan jag få in och raljera lite. Jag var på ett tjänstemannaträff för ett tag sedan i din region och hörde benämningen de starka och de svaga nämnderna. Och de svaga nämnderna, det var alla de som handlade om oss människor. Och de starka nämnderna, det var allt det som handlade om asfalt och infrastruktur och tunnlar och bygge och sådär. Och tänkte man, wow, vad intressant. Så allt som inte direkt handlar om oss, men kanske bara underlättar att vi lever ett modernt liv. Det är starkt och det har stora budgetar och besätts av starka personligheter. Allt det som handlar om människan, det kommer liksom lite efter. Det var bara en tanke. Det kan man ju ha ringande där uppe. Är det så? Har vi inrättat ett samhälle där vi egentligen är sekundära? Hoppas inte. Men din första fråga direkt till Ingrid var ju rätt intressant. Är det här egentligen ett önskan om att vika ner det statliga ansvaret, att den statliga dynamiken i kulturpolitiken? Det var flera frågor du ställde. Men just den här frågan kan jag faktiskt inte svara på. Och lyckligtvis representerar jag ju inte politiken, utan jag är ju armslängds avstånd, så att säga. Så att du är ju politiker, du får använda dina kontakter för att luska reda på hur det verkligen ligger till med den frågan. Kulturministern har sagt att det är inte avsikten. Men inte i relation till bryggan just, utan överhuvudtaget när det gäller synen på näringslivets inträde i den offentliga sektorn, så har hon sagt att min avsikt är inte att minska kulturbudgeten. Huruvida det är hållbart, det kan jag absolut inte svara på. Men sen när du pratar här med att det är svårt för kulturprojekten att hitta medfinansiering. Ja, men visst är det så. Och samtidigt tycker jag att ditt exempel är så bra, för där du faktiskt visar att du har redan medfinansiering. Men man kanske inte riktigt räknar in det som är medfinansiär. Mm. Och där tror jag också att kulturprojekten och kulturaktörer måste bli bättre på att redovisa vilka kontakter man har. Mm. För vi ser ju nu när vi får in våra ansökningar att över hälften har medfinansiering. Därför är det viktigt för oss att vi kan göra ett statistiskt underlag och lämna in till regeringen och säga att visst, aktörer ska bli bättre på att söka pengar, men de är redan duktiga på att söka pengar. Det tror jag är en grej. Sen när det gäller, du var inne på någonting som jag tycker är oerhört intressant, det här med att sälja in kulturen. Att kulturen alltid ska vara så instrumentell och så nyttig och bra för hälsan och bra för regional tillväxt och alltihopa. Så jag, egentligen har jag ingen synpunkt på det, och vi lägger ingen värdering i det. Men det är viktigt för kulturbryggan att verka för det experimentella. För det är vårt uppdrag. Det är innovativa, det är experimentella, det som annars har svårt att få medel någon annanstans ifrån.
Och just den sortens kultur kanske inte alltid är så väldigt instrumentell. Och det vill jag säga, därför tror jag att bryggan behövs. Mm. En annan fråga som jag också tycker du berör, Yngve, om jag nu har förstått dig rätt i alla fall, det är behovet av att skapa en offentlig infrastruktur som kan underlätta mötet med det privata näringslivet. Tänker du mer så där inkubationsmiljöer, är det kluster? Kan du precisera bara ganska kort vad det egentligen är? Ja, alltså vi jobbar ju en del med såna här kluster och inkubatorer och stöttar sån verksamhet. Men jag tror att man måste vara rätt så flexibel hur det ska göras. Vi ska så att säga vara möjliggöra möten och sammanföra olika projekt. Och då är det ju så att om man är en liten kulturinstitution eller leverantör så har man ju inte allting hemma så att säga, utan då behöver man ju liksom stöd, resurser som kanske någon annan har. Och då kan man ju ha någon slags resurscenter som man kan använda för att jobba vidare. Men det finns ju en del sån här inkubatorer, och det är ju ingen som säger att man inte skulle kunna ha just en ren kulturinkubator. Men jag tror att man behöver kanske inte särskilja att kultur är något speciellt, för det är ju ändå någonting som ska skapas. Jag tror att man ska försöka få att kultur är en del av vardagen och inte något specifikt som liksom man måste ha skydda på något speciellt sätt, utan kulturen har en egen kraft som man kan använda, och man måste sträcka på sig lite om man är kulturarbetare och inte liksom vara den här tärande kraften, utan ta lite mer plats och Jag tror vi har nu två talare på listan. Kan vi göra så att när ni får mikrofonen första gången så presenterar ni vem ni är och var ni kommer ifrån. Ja, jag heter Johanna, manusförfattare. Är det inte ett problem med all kultur är inte offentlig? Hur ska man få näringsliv att gå in i kultur som de inte får någon exponering i, därför att det blir ingen exponering? Litteratur till exempel, man skriver en liten rad i förordet, tack för det här liksom. Är inte det ett problem att de projekten som kulturbryggan då får in i genomförande fasen blir väldigt bara offentliga projekt? Vi vet inte det nu. Vi har precis haft den första utlysning av vårt genomförandestöd, och där vi har ställt kravet att det måste finnas med en privat finansiär. Och vi har inte hunnit analysera det materialet, så vi vet inte vilka sektorer det har varit möjligt och vilka sektorer det inte har varit möjligt. Men just den frågan om näringslivets incitament, det är ju den vi måste utreda. Är det så att det är exponering som behövs, eller styrning, eller makt, eller inflytande? Eller finns det andra värden som skulle kunna vara ett incitament? Till exempel demokrati. Eller att vilja bli liksom kopplad till kultur, för att kultur är bra, för att kultur, som du säger, alltså kultur är nyttig, kultur är bra för demokratin och utvecklingen. Vi vet inte, vi vet för lite om den frågan egentligen. Erling? Men jag tror du är inne på någonting, och jag tror det är ganska viktigt att ha ett vaket öga, just därför att redan när man ställer det kravet att man ska ha motfinansiering så har det blivit en maktfaktor, det att företagen är med. Och de, alltså, det i sig, redan där har de fått en viss makt, för att de tyvärr dras till en viss typ av kulturellt uttryck. Och det så tror jag det är, och för flesta företag tror jag så är det, eller ganska många i varje fall, så är det så att de tänker delvis på hur om jag går in och stödjer någonting, hur påverkar det den bild folk får av mitt företag, och sen hur stor och relevant är den kundkretsen eller de publiken för det jag syssla med. Och då är det ju såklart, tror jag, ganska givet att små aktörer som gör ganska experimentella saker som når ut väldigt få blir ganska ointressanta för företag. Men jag förstår också att du inte har politisk anställning eller jobbar
på det sättet. Men när man ser det här kravet på motfinansiering så undrar man lite grann också om man vill öka den här idén om konstnären eller den kreativa aktören som entreprenör. Och där tror jag det är kanske ganska bra och viktigt att titta på. Det finns en del studier från till exempel England om vad som har hänt där över 15 års tid. Där idén om the creative entrepreneur har varit ganska stark. Och det handlar ganska mycket om att man ville helt enkelt att folk skulle väldigt mycket ta hand om sig själv och vara den här entrepreneur of the self. Och alltså flesta kulturaktörer, eller de jag träffar, de är ju väldigt driftiga. Men, och det här var ju ett sätt att på något sätt ta bort, alltså att staten vill inte ha ett ansvar, eller lisa ut sitt ansvar kan man säga. Och konsekvenserna har ju varit ganska svåra kan man säga där. Man har sett hur dessa kreativa entreprenörer måste nätverka konstant. Leva på tillfälliga konsultarbeten. De hinner inte organisera sig. Det är ganska hög burnout rate. Och sen att ett genusperspektiv också på det, att detta drabbar kvinnor i högre grad än män till exempel, som ofta kan inte gå ut och nätverka på samma sätt, till exempel på grund av barn och då, ja, att männen inte tar hand om barnen och så vidare i samma utsträckning. Så jag tror man måste titta på det. Jag vet inte, man undrar lite grann när man ser detta. Är det dit man vill? Och i så fall så borde man titta dit, till England till exempel. Titta till England. Alltså the creative burnout som en risk egentligen med den här typen av förväntningar. Vad tänker du? Vi har ju lyckligtvis inte den någonting som är formulerat i våra direktiv eller andra styrdokument som i alla fall uttryckligen säger sig främja entreprenörskap inom kultursektorn. Men jag precis som alla här, vi känner ju liksom vindarna, så att det är klart att, och med tanke på de satsningar som man har gjort för övrigt när det gäller kreativa näringar, där näringsdepartementet och kulturdepartementet har samverkat kring de här frågan, så är det ju inte helt otänkbart att vi går mot en sån trend. Jag tycker jag ser den. Men vi har inte det explicit uttryckt i våra styrdokument, men jag är helt inne på att vi måste titta på andra, alltså erfarenheter som är gjorda och studier som är gjorda, så att vi i vår rapport kan ta upp det problemområdet. Det är ju egentligen inte mitt ansvar, men jag kan ju redan se att med 3,5 årsverk så finns det en chans för att ni blir burned out. So please take care of that. Men Karin, du har en fråga också. Ja, den kopplar lite tillbaka till det här med ett slags internationellt perspektiv. För det jag kan tycka nästan är mest problematiskt, det är väl den frågan som handlar om att hela ansvaret för att lösa det här har på något sätt med kulturbryggans modell flyttats ner till kulturaktörerna själva. Det är liksom målet är att man vill att bolagen ska vara mer aktiva i kulturen och man ska få mer pengar ifrån företagssidan in mot kultursidan. Men de som ska ordna att det blir så är kultur. De som jobbar med kultur. Och det tycker jag är lite av ett problem. Så vad jag skulle vilja fråga, det är lite i det arbetet ni gör kopplat till analysen, för den är ju jätteviktig här nu, alltså hur ni jobbar fram, det är hur ni tittar på just de här incitamenten för bolagen. För det är väl nästan egentligen det mest intressanta tycker jag. Att jag skulle vilja att hela frågan inte flyttas ner till de enskilda kulturproducenterna, utan att frågan flyttas upp till statlig nivå, att det är där ansvaret ska tas för att det här ska lösas, och att det är staten som ser till att bolagen på något sätt faktiskt bidrar. Men då undrar jag, har ni tittat
tittat på såna här lösningar som handlar om skattelättnader för bistånd till olika kulturproduktioner. Det finns ju såna system runt omkring i världen som i vissa fall är relativt lyckade. Då flyttas ju så att säga problemet ifrån den enskilde kulturaktören upp till en nivå där det faktiskt blir ett incitament som kan vara ekonomiskt så att säga för bolagen. Och där undrar jag liksom, hur mycket ser ni på sådana lösningar och hur mycket ligger det på ert uppdrag att faktiskt verkligen utvärdera den typen av lösningar? För egentligen kan jag väl personligen säga som har varit själv kulturproducent att jag tycker väl att den här lösningen nästan är den sämsta. Därför att det sätter ytterligare press på de enskilda kulturaktörerna att lösa den här frågan. Ni från staterna har på något sätt pressat ner hela frågan ner till den här nivån. Och det är återigen de här som vill producera bra kultur till sina liksom medborgare eller vänner eller bekanta eller sin publik som måste se till att det här blir löst. Och det tycker jag är problematiskt. Så hur ser er omvärldsanalys ut där? Har ni diskuterat skattelättnader kopplat till detta? Hur ser systemstruktursidéerna för detta ut? Jag skulle vilja höra lite mer ditt resonemang runt det. Tack så mycket. För det första är jag jätteglad att vi får in de här synpunkterna. För att de tar vi med oss in i vår rapport sen. Så att det var väldigt konkret och väldigt bra. Och det är ju så att vad kulturbryggan gör i dagsläget det är att vi pressar ner ansvaret på kulturutövarna. Det är precis som du säger. Och det prövar vi och ser vad det ger. Sen när det gäller mer specifika frågeställningar om skattelättnader och så vidare, de har vi inte kommit in på. Men det kommer ju att ingå i vår undersökning. Vi kommer ha med, absolut. Alltså, vad skulle få eller inte få företagen att gå in och samverka med den offentliga kultursektorn kring de här finansiella samverkansmodellerna. Alltså vad helt enkelt, varför vill en företagare ge till kulturen eller inte ge till kulturen? Hinder och möjligheter. Och där är ju skattelättnader en fråga. Nu vet jag att man från regeringens sida har utrett ju den frågan tidigare, fast i ett bredare perspektiv. Och jag vet att man från kulturdepartementets sida var angelägen i den utredning som var lämnade, tror jag, för 2 år sedan att få med ett sådant förslag, men stötte på patrull längre fram i processen. Så jag vet inte hur glad man är om vi lyfter den frågan, men jag kan inte se att vi skulle kunna undvika den, utan vi måste förmodligen ta upp den. Men det är naturligtvis en variant, att man tänker sig någon slags fond, en zon, där man har ett helt annat skattesystem helt enkelt. Där man kan tillämpa skattelättnader för just kultursektorn. Men att komma dit rent juridiskt, jag tror att det är väldigt svårt. Men det är ju inget som hindrar att vi som utredning ändå lägger förslaget. Yngve, du har din kommentar till det här. Ja, en annan sak som jag tycker är viktig är att det finns ju ändå ett mål att det ska vara kultur för alla i hela Sverige. Och då är det viktigt att en sån här modell inte bara är för där stora företag finns eller i storstäder, utan att det finns täcker in så att säga även att man kan hitta en modell som småföretagare och små orter så att säga. För annars är det är ju oftast i de stora städerna som det ändå finns ett ganska rikt kulturutbud, och där finns ju stora möjligheter kanske också att känna. Men sen är det ju många andra ställen som liksom dräneras. Och det är viktigt att hitta då någonting också som täcker upp och hjälper till där. För att jag tror att det är viktigt att man får ut så att kulturen kommer alla till godo så att säga. Och då räcker det inte bara att hålla till i de stora städerna. Men alltså, får jag bara fråga Yngve, när det gäller då regional nivå. Jag antar att ni brottas med ungefär samma frågeställningar. Ni ser ett utbud som är underfinansierat, och när ni gör eran liksom lägger i ett pussel och samlar in alla olika aktörer, så är det fler än vad ni kan bidra till. Så hur tänker ni då? Har ni modeller eller vill sätta igång och pröva och utreda frågan om finansiell samverkan på regional nivå? Som du skulle kunna skicka med upp på statlig nivå så att säga? Kanske inte sån här just finansiering, men varje gång när vi tittar på ansökningar och så tittar vi på så att säga, har det regional inverkan
Och att vi inte bara ser till att stötta där vi är starka, så att säga, utan att man får ut det. Va? Och då finns det ju att vi lägger ut projekt så att säga, så att vi försöker täcka upp så stora delar av Skåne. Men visst, det är ju en viss obalans eftersom det är Helsingborg, Malmö, Lund området och kanske söder där som det är extra mycket. Va? Nu man tänker på alltså den privata sektorn. Funderar ni på att hitta modeller där den privata sektorn kommer in och stöttar det regionala kulturutbudet? Ja, alltså vi har ju ett projekt som heter ju Kreativa näringar. Och det gör vi ju tillsammans med då regional utveckling inom Region Skåne. Och där vi har då 5-6 kommuner involverade, spridda över Skåne. Där tankegångarna är att man ska jobba med kommunernas näringslivskontor, kan man säga. Att just få igång så att säga kreativa näringar, alltså nya och knyta till sig hur man ska jobba för att få igång det här arbetet. Och det kan man ju säga, det är ett sätt så att säga att få kommunerna också att komma med. För kommunerna har ju, det är ganska ojämnt, en del kommuner har jättebra kontakt med näringsliv, men det är långt ifrån alla, och på en del ställen så är man rädd om de stora stora företagen och struntar i de små, men tillväxten finns ju ändå att få flera små att växa, och det är liksom där som är problematiken, och där försöker vi då komma in att man skärper upp sitt kontaktnät så att man även är med på att skapa någonting nytt. Och då råkar det vara nu kreativa näring, men det kan man ju, det spiller ju av i andra företag också så att säga. Men det försöker vi ju jobba så att säga för att täcka in hela regionen. Tack ska du ha, Inge. Vi har ett par frågor nu. En här längst bak. Vi tror vi gör så att vi samlar ett litet paket av frågor. Ska man presentera sig? Ja. Hej, Klara heter jag och jag jobbar just nu på ISU, Institutet för hållbar stadsutveckling. Där vi ska pröva kulturen som fjärde hållbarhetsperspektiv inom stadsutveckling. Men jag skulle bara vilja addera till det som du sa där. Jag tyckte det var jättebra. Jag är också kulturproducent och jobbar inom kultur. Och jag tänker också på en fond eller om man kunde liksom hitta en ny form av skattsedel. Alltså någonting mellan F och A som då ska vara ganska så lätt att söka. Och där det, alltså att det ska vara så lite administration som möjligt. Inte att man ska behöva starta ett eget företag, utan att det om det kan finnas någonting mitt emellan, och jag tänker på kulturbryggan, om ni kan ta det mer också. För att det är ju ofta så, om man ska bli anställd eller bara om man ska göra ett uppdrag för till exempel Malmö stad, så är det lagen om offentlig upphandling, och det kan vara liksom massa snurr på bara att anställas, och sen så får man köra på den här 999 kronors lönen. Alltså det är som lydd bara för att få ut sina pengar, och sen så blir det ändå att man får skatt på det, och så är det 699 och så ska man jämka. Alltså det är så mycket strul för att få jättelite pengar för ett liksom arbete där man har kanske lyft upp ett liksom projekt genom att kulturen har kommit in. Så jag tror att det är jätteviktigt som du säger att titta på system, anställningsformer. Kan man anställa någon som jobbar med kultur på ett annat sätt än som det råder idag? Kan man titta på sådana saker? Moms, avdrag, att det ska vara lättare att göra avdrag också när man jobbar som kulturarbetare. Det låter ju som förutom att det alltid är väldigt bra att få goda idéer, så är det också, jag har hört det förr. Jag har hört det från författare, jag har hört det från musiker, jag har hört, kan inte det här systemet bli enklare på något sätt? Och det jag tänkte där jag hörde dig nu, så tänkte jag, visst är det så, vi byggde fantastiska hus där vi grundade kulturen som ett politiskt fält. I Danmark är det precis 50 år sedan vi fick vårt första kulturministerium. Så vi kippar med flagget, vi sjunger födelsedagssången, och sen tänker vi, oj, hur såg det huset ut? Det var ett jättefint ettplanshus. Sen fick det tillbyggningar, det fick torn, det fick nischer, det fick annexer, det fick en park, det fick sommarstugor. Och till sist, nu är det så stort att vi hittar inte riktigt runt i vårt eget regelverk. Det är jättesvårt att vara konstnär. För vem ska man söka, när ska man söka, hur ska man söka, kan jag dra av det eller kan jag inte dra av det? Är jag löntagare eller är jag arbetsgivare? Det har blivit väldigt krångligt, så den är ju väldigt konkret.
Så går jag vidare med mikrofonen. Ja, ja, nej, jag tänkte säga att privatpersoner kan söka medel hos bryggan. Man kan ha en avskattsedel och söka pengar hos oss. Vilket är väldigt ovanligt idag. Det är svårt att söka medel med en avskattsedel någon annanstans ifrån. Och vi ser jättemånga sådana exempel. Men jag kom bara på en annan sak gällande det här med alltså statens ansvar och inte ansvar och hur den privatfinansierade verksamheten kommer in. Alltså, oavsett vad regeringen gör och inte gör så ser vi ju idag ett helt nytt finansiellt landskap när det gäller kultur. Vi har ju fått privata aktörer som inte såg för en 10-20 år sedan. Privata museer, privata konsthallar, privata teatrar på ett helt annat sätt än vad vi såg bara för en 10-20 år sedan. Och dessutom har vi riktigt stora, tunga aktörer, fonder, privata kulturfonder. Ta Postkodslotteriet som lanserades då för ett halvår sedan med 100 miljoner kronor ute i kulturen. Så att vi kommer nog att se det här, tror jag. Alltså att de privata aktörerna kommer ut i det offentliga rummet på ett helt nytt sätt än vad man bara såg för 10-15 år sedan. Och hur ska det offentliga förhålla sig till det? Mm. Utmaningarna är många. Vi har ett nytt sätt. Jag heter Ulrika Lind och jobbar som utredare och rådgivare inom kulturområdet. Och jag har bland annat ett uppdrag för Region Skåne nu när det gäller att titta på möjligheterna för ett resurscentrum för scenkonst i regionen. Men vad jag funderar på är, jag tycker att en nyckelfunktion för kulturbryggan så långt som ni har kommit hittills är att faktiskt ge initiativkraft till de fria kulturaktörerna. Därför är det bra med den här startpengen bland annat, tycker jag. Men man kan, om man jämför det fria kulturlivet där med det institutionella, så har ju institutionerna en del personal och resurser att lägga på att hitta relevanta samarbeten för sina experimentella, för sina innovativa projekt. Men den initiativkraften, det vill säga tid och pengar, har inte de fria aktörerna. Så det tycker jag är en väldigt viktig funktion hos kulturbryggan, att möjliggöra det. Mm. Vill du reagera på det? Nej, men precis, det är så vi har tolkat vårt primära uppdrag, i alla fall det första året. Vårt startstöd är vårt största stöd och vi ger till de fria aktörerna och vi kommer att fördela ungefär 18 miljoner i år till den typen av projekt. Alltså fria aktörer för att starta upp, kicka igång idéer. Men frågan är om vi kan lägga fram ett förslag på en verksamhetsform där det bara finns med startstöd. Jag tror inte det. Vi måste ha med det med breddad finansiering. Och då är vi inne på de här svåra frågorna. Det är möjligt att man skulle kunna ha kvar visst startstöd, men med medfinansiering. För det är det kravet som finns i vår bidragsförordning. Mm. Och då är vi där igen, att vi pressar ner det på, lägger ansvaret på aktörerna själva. Och det är alltid jättesvårt, för aktörerna själva vill ju bara berätta den goda berättelsen, den goda historien, den goda föreställningen, den goda romanen eller den goda filmen eller vad det nu är som vi vill ha ut. Eller göra community-teater därför att det känns relevant i precis den miljön där de befinner sig. Min medarbetare vill säga något som jag vill komplettera med något. Ja, då får jag låna den här. Just det. Nej, men jag tänker ju på startstöd 24 timmar om dygnet. Nej, men alltså en aspekt som är ganska viktig här, som jag tycker man kanske inte berört ännu, det är tiden. Och man kanske ska börja andra änden istället. Alltså om man utgår från att vi lägger ett förslag. Vi är fullt berättigade att lägga ett förslag som handlar om att ändra bidragsförordningen. Det måste man komma ihåg också. Sen är det en annan sak om regeringen går med på det. Men det jag skulle komma till var att belysa det som Ulrika pratar om lite grann här. Alltså vikten av att ge det här startstödet som en initiativkraft för enskilda fria kulturaktörer och sen titta på medfinansiering i mycket, mycket längre perspektiv. Vad händer när liksom en sån aktör får de här kanske 150 000 kronor? Vad händer om 3 år? Alltså när man kan titta på
liksom en återredovisning och hitta liksom att shit, de har liksom fått fnurr på pengarna. De har ju på grund av att vi tog första steget så har de lyckats få in kanske inte bara dubbla men kanske ännu mer för att finansiera projektet och har fått rullning. Alltså det är ett sätt som man skulle kunna argumentera för medfinansieringen. Den är förvisso rätt diffus och kanske inte liksom det svar som regeringen skulle vilja ha. Men jag tycker ändå att det är en viktig aspekt. Tiden får inte glömmas bort. Mm. Alltså den här initierande faktorn egentligen som kan sätta bollen i rullning, det tycker jag är jätteviktigt. Lena, du har en kommentar och sen har vi två talare till. Sen har jag ett inspark. Sen börjar vi så småningom närma oss en avrundning så vi kan börja mingla och ställa konkreta frågor på ett egen nivå så att säga direkt till kulturbryggan. Men Lena? Jo, för det första så håller jag inte riktigt med dig om att det är lättare att få sponsring i storstäder än vad det är i inte storstäder. Jag tror att man kanske oftare har ett närmare samarbete med de nickar där, det känns bra. Att man har ett närmare samarbete i en mindre kommun, i en mindre region än vad vi kanske har i de större regionerna där man inte har lika mycket tid och man är inte lika nära varandra. Det var det första. Och sen så tänker jag bara på rent praktiskt för mig som en liten kulturförening och det här kravet på sponsring eller på privat finansiering hade varit enklare om man hade kunnat, som vi var inne på från början, uppvisade i andra typer av medel. Att vi får bidrag från privata finansiärer genom hyreslättnader, genom vissa gratis saker som vi får via liksom privat parkering eller jag vet inte, men där det inte är rena cash. För så fort det handlar om pengar då blir det så mycket svårare, tror jag. Om man kan på något sätt omformulera eller så. Nu viftas det precis överallt. Vi är en del av den här trenden som vi pratade om innan. När du sa någonting om att det är svårt att berätta om det i förväg. Jag tycker det är en jätteviktig aspekt apropå det här med tiden som du sa också. För att, och projektformen som problem i det här sammanhanget. Att när processen är igång så kan de här sakerna uppstå, men det är väldigt svårt att beskriva dem i förväg. Mm. Bra, då kan vi ge den till Helene. Nu blir det äntligen en din tur. Jag ska se om jag kommer ihåg allting jag skulle säga. Jo, men jag tänkte på, vi pratade, nu är det ganska långt tillbaka, så min kommentar går tillbaka till när Erling pratade. Vi pratade om makt och frihet. Och så tänkte jag, och så pratade vi om näringslivet och att vi får uppoffra oss om vi tar emot saker. Och så satt jag och tänkte så här, hur är det i våran verklighet som gör väldigt mycket ansökningar? Och jag tycker ju inte att vi dealar mindre med makt och frihet när vi söker offentliga pengar. Och en av de erfarenheter, eftersom jag har min danska samproducent vid sidan av, men vi just har gjort en ansökan till Kulturbryggan, så var en av de saker som vi reflekterade över att den experimentella frågan som ställs. Och då ska jag ta ett infall på mig själv. Att jag håller med Karin att frågan inte ska tryckas ner på den enskilda projektägaren. Men den får gärna ställas till oss. Och vi vill gärna svara på den. För en av de saker vi reflekterade över var att vi, så som frågan ställdes, faktiskt sökte med det projektet vi ville söka med. För många gånger när man söker offentliga pengar, och det hör jag mycket i det du säger, Yngve, och det skrämmer mig lite. För kreativa näringar finns inte på min karta. Kreativa människor finns, men en näring kan aldrig bli kreativ. Faktiskt, det är på allvar. Så vad jag försöker säga är att det behöver inte betyda att man har mindre makt att dela med när man söker offentliga pengar. Utan det är alltid människor, och det där är väldigt, väldigt, väldigt mycket balans. Men om man tittar ur projektägarens point of view, att kunna söka med det projekt som man verkligen vill göra och inte behöva fila lite där, skära lite där för man tror att man ska få pengar för det. Och det måste jag säga, att det är så som frågan är ställd från Kulturbryggan, så finns det någonting positivt på gång som kanske kan lyfta frågan om demokrati, frihet och makt inom flera områden.
Och därmed ramar du egentligen också in den, alltså, det är ju faktiskt en politisk trend just nu. När man den 20-21 oktober träffas i Bryssel till detta års europeiska kulturforum, så är just demokratifrågan ganska högt på agendan, som handlar om, ja, men hur säkerställer vi i det europeiska perspektivet då att både konstnärerna får möjlighet för att uttrycka det som de gärna vill uttrycka, att institutionerna kan öppna sig mot en bredare publik än mainstream-publiken och säkra sin grundfinansiering. Och inte minst att publiken relativt obehindrat kan ta del av det kulturella utbudet. Det låter jätteenkelt, men det är en enormt stor demokratisk utmaning för ganska många europeiska samhällen. Inte minst också i Danmark, där man har mainstreamat väldigt mycket, väldigt länge. Både tillsiktet men också otillsiktet. Och du plötsligt inser, oj, det händer väldigt mycket utanför mainstream som vi inte riktigt har fångat in. Så det är en intressant, när var ställer man frågan, och den ska riktas till kanske i princip alla. Du har en fråga som du låter Ingrid komma in igen. Det var en fråga där borta sen. Jag är väl väldigt mycket inne på det här med att vända på kuttingen lite. För det är jätteintressant där du säger att det finns väldigt många bra exempel på kulturella insatser som kommer nu ifrån företagens sida. Det får mig också tänka lite på, till exempel så finns det i Norge, så finns det filmfonden FUS, som är en privat filmfond för som är regionalt, och det kopplar lite tillbaka till vad Lina är inne på, därför att den är regionalt förankrad, och där har de fått ett väldigt stor respons ifrån filmintresserade produktion eller bolag att gå in med pengar. Jag diskuterade den här frågan ganska rekorderligt tillsammans med Ralf Ivalsson ifrån Film i Skåne. Går att göra motsvarande här i Sverige? Problemet är att det går inte av skattemässiga skäl helt enkelt att göra det här. Så då är vi återigen tillbaka till den här frågan som jag var inne på tidigare. Med vad kan staten göra för att strukturellt förändra? Och att man skulle kunna titta då på vad är det för privata fonder, instanser, initiativ som faktiskt har varit lyckosamma. Och det här, och sen också då titta på vad kan man från statligt håll göra för att underlätta att den här typen av initiativ kan utvecklas och förstärkas och bli bättre. För det kanske är så att branschen inte kan in på alla nivåer utav kultursponsring. Det kanske är vissa nivåer som bara är intressanta för kultursponsring, medan staten måste fortsätta att ta sitt ansvar för det experimentella, oberoende, det som går emot strömmen och det som vågar säga emot. Man kanske måste behålla ett sånt tankesätt. Den andra sidan jag tänker på då är att om det nu finns konstruktiva, bra exempel ifrån företagsinitiativ vad gäller kulturella insatser, fonder etc. Varför gör man inte då, det är väldigt mycket snack om att kulturfolket ska utbilda sig till att bli entreprenörer. Men varför gör man inte motsvarande då utbildningar till bolagen för hur de kan satsa på kultur och faktiskt få ett bra effektiva resultat utifrån det? Och ta liksom best case scenario från hela Europa, USA etc. Så inte bara titta på Sverige utan titta på liksom, så att man har en skola fast som går åt andra hållet. Det kunde väl också vara intressant att titta på. Jag bara instämmer. Ja, du bara instämmer. Jag håller med. Ja. Det fanns en fråga där borta. Det var en fråga där borta. Förlåt. Jag heter Bertil Bäckström och jobbar på Kulturbryggan. Och jag ska titta just lite på den här sponsringsbiten i utredningen. Och det är ju så här ändå, måste jag förtydliga idag, för dig då som har fått det här glaset, att man ska alltid ha ett avtal med en sponsor. Och då måste alltid företaget, för att kunna dra av det här, sätta ett pris på det han ger dig som byte. Så det gäller ju alla som jobbar med sponsorer. Får man ett ton cement, så för att företaget ska kunna göra ett avdrag på det här, så måste de ju värdera det i pengar. Men det känner ni säkert igen. Alltså, det är väl ingenting nytt. Eller? Mm. Jag tror nej, men det är jätteviktigt att man vet om det. Det är jätteviktigt. Jag hade ett uppdrag för ett par år sedan att titta på varför är det så svårt med kultursponsring i Sverige när det nu är så rasande enkelt i Danmark. Det var ett antagande. Det är inte så rasande enkelt i Danmark, men man tror ju alltid att det är lite lättare hos grannen. Men en väsentlig skillnad på två texter som är hyfsat nära varandra. Det är nästan så
att den ena måste vara en avskrift av den andra. Det är lite svårt för mig att genomskåda vilken som är en avskrift av vilken. Men så identiska är de. Och ändå är tolkningen av dem ganska olika. Och då kan man säga att det svenska skattesystemet och det sättet att man gör så att säga, regionala slash lokala bedömningar gör att det är mycket, mycket svårare på vissa platser i Sverige att ha kultursponsring som fungerar effektivt. Därför att man tolkar väldigt ofta som gåvobrev. Mm. Om man i Danmark överlag, det är ett statligt beslut och man tolkar sponsring som sponsring. Det vill säga som en business-to-business-avtal. Okay. Så där finns ju ett behov för, tror jag, att man pratar med skatteverksamheten, man pratar med finansdepartementet och säger, vad kan vi göra för att underlätta strukturerna här? Mm. Egentligen. Mm. Men Yngve, du har en liten kommentar. Bland annat det här med kreativa näringar. Jag vet att det är människor, va, men man blir präglad av när vi söker pengar så finns det under kreativa näringar. Sen när ni nämnde det här med att man skulle undervisa även näringslivet, och det gör vi faktiskt i Region Skåne. Vi har kontakter med en del toppar inom näringslivet där vi försöker få dem att kunna dela med sig lite av sina pengar och få igång. Och då finns det ju några som är mer framträdande och så vi försöker då få med andra så att det ökar, så att säga. Så att det pågår lite smått, så att säga, men det kan man säkert göra mycket mera. Sen det här med stora städer, alltså det beror på, tittar man på hur mycket pengar som kommer till olika ställen så skulle jag nog ändå hävda att de allra största pengarna ändå koncentreras till de stora städerna. Men det är ju jättebra att man har goda relationer även i små kommuner, va? Men det är möjligt att jag har fel där, men tittar man på summorna så undrar jag om inte det blir så att det stora tar det mesta. Okej, okay. Då är det så att jag skulle vilja be de tre paneldeltagarna reflektera typ 15 sekunder var på en simpel, enkel rekommendation som ni tycker att man ska jobba vidare med. För vi har ju redan hört Ingrid säga, ja, det här kan jag inte svara på, det här vet vi inte, vi är fortfarande i en uppstartsfas. Du var inne på att tiden är väldigt knapp, så den kan ju vara lång. Det beror lite, det är mycket pedagogik i det här, vilket inte är helt oväsentligt på en utbildningsinstitution. Men om du nu, Erling, liksom skulle säga, det här tycker jag, det här får ni inte glömma att ta med i era betraktningar. Ja, alltså som tidigare jag var inne på, jag tycker det är väldigt viktigt att titta på det här med vilka slås ut av det här systemet. Det tycker jag är en ganska viktig fråga att ta med sig. Alltså, finns det en sån risk att titta ordentligt på det? Därför de som inte får någonting, de kanske inte ens syns. Alltså, så man måste vara ganska uppmärksam på att alltså, det är osynliga. Om ni förstår vad jag menar. Mm. Var uppmärksam på det osynliga. Ja, men det är vissa som osynliggörs av vissa typer av strukturer. Mm. Och därför blir det svårt att få blick på dem. Det är väldigt, jag tycker det är enormt, alltså det här är otroligt relevant. Väldigt, väldigt relevant. Lena? Var finns näringslivet? De borde ha suttit här. Mm. Eller här. De finns inte i diskussionen idag. De är osynliga, kan vi säga. Mm. Mm. Var är de? Kom ihåg att bjuda in näringslivet, om inte nästan tving in dem eller skapa förutsättningar för att de kommer av sig själva. Mm. Ja, det viktigaste är väl att man koncentrerar sig på uppgiften att hur man ska kunna förnya kulturlivet och att göra det enkelt att vara en del av den förnyelsen för kulturarbetarna. Gör det enkelt, sa Yngve. Sen har vi en liten slutkommentar här från publiken också. Vi ska ha den här mikrofonen. Det var egentligen bara en fråga som jag hade tidigare, men till kulturbryggan. Varför är det så viktigt det här fokuset på att det ska vara innovativt och nyskapande? Det verkar vara någonting som kommer mer och mer även i innovativ kultur, som är en liknande fond i Stockholm där också man ska ha med finansiering från näringslivet. Är det verkligen önskvärt att all kultur är nyskapande? Och därmed
Alltså jag har ju egentligen haft den frågan på tungen själv. Och valde att inte ställa den, för det är en enorm, det är ett enormt svar, tror jag. Som vi inte har tid med. för när är någonting innovativt? Är jag rasande innovativ om jag nu hade tagit röda brallor och orange skor på? Hade det varit innovativt? Eller hade det varit innovativt att göra saker och ting upside down? Vem avgör vad som egentligen... Alltså, den här frågan är otroligt komplex. Så man ska också passa på med de där buzzwordsna som alltid kommer. Men nu har vi liksom rundat av från panelen. Ingrid, de sista orden är dina. Du kan reflektera helt fritt med... Vad tar du liksom med dig? Vad har du hört, tycker du, idag? Alltså jättemycket. Först så tycker jag att den där sista frågan, den är ju faktiskt så intressant. Varför måste allting vara nyskapande? Vad är egentligen nyskapande? Vi ger massa förslag på tolkningar på vår hemsida, men egentligen mer djuptgående, djuplodat och filosofiskt. Man kan ju inte gå ner samma badvatten två gånger, vi vet ju det. Men vi tar med oss också den. Och de här kommentarerna och frågorna tycker jag var superviktiga så här på slutet. Mycket, mycket viktigt. Vad är näringslivet? Vi måste fråga dem, vi måste approacha dem och höra vad de tycker, vad de tänker om de här. Och sen återigen bara säga att vi har en grannlag uppgift, det har ni redan fattat. Vi prövar oss fram. Vi har ju det fantastiska att vi faktiskt kan fördela medel under den här försöksverksamheten. Och jag är så oerhört glad för att regeringen skickade med oss den möjligheten. För skulle vi bara utreda frågan tror jag vi hade verkligen varit en omöjlig uppgift. Men nu har vi den fantastiska möjligheten att vi kan fördela medel. Och vi får in en massa material som vi kan göra analyser på och dra slutsatser. Inte bara när det gäller breddad finansiering utan också kring nyskapande... kvalitet, regional spridning, hur man ser på kultur ute i landet. Så att vi kommer att få in jättemycket spännande material. Så att jag hoppas att det blir en bra utredning. Men jag vill också skicka med er att dra inte för att kontakta oss. För att det bygger, alltså, vår dialog med er och era synpunkter som jobbar verkligen ute i sektorn här och även politiker för övrigt. Vi behöver veta hur det ser ut. Och ta med oss in i vår utredning. Så att det bygger väldigt mycket på att vi får de kontakterna med er bland annat. Så att hör jättegärna av er och vi ska försöka komma tillbaka hit och till andra ställen ute i landet. Så att tack så hemskt mycket för att ni kom och för att ni delade med er av era kritiska synpunkter och frågor. Vi tar tacksamt emot dem. Och tack till dig Ingrid för ett fint upplägg och för att ha varit lydhörd. Och tack till panelen. Och ta nu tillfället i akt. Ni har en halvtimme eller lite längre till att få någonting att dricka och till rent faktiskt att approacha Ingrid och hennes medarbetare medan de nu är här i Malmö. Så kom äntligen. Vi kan be kulturbryggans folk om bara de resa upp så vi vet vem ni är. Ja. Jättebra. Chrissy. Bertil. Mikael. På dem bara nu. Ja, fråga. Tack för att ni kom och tack för nu.